axelpass med tre olika förslag. Tre olika övningar, tre set på varje övning, reps 8-10. Lite fler reps på axlarna och inte så tungt. Och hantlar före skivstänger, hantlar före maskiner. Styrketräning före alla andra sporter. Det gäller att ha en bra kropp, hälsosam, stark och välmående kropp. Finns det ingenting som är i närheten av riktig styrketräning. Simning, skidåkning, crossfit, du kan ta vad fan du vill. Styrketräning på ett riktigt gym med riktig utbildning slår allt annat med hästlängder. Så är det bara. Mantelpress. Han har lite tyngre och så har han lättare på flies. Sida. Och hantelpress med hantlar i händerna. Sitta rakt upp och ner. Och lyfta upp. Och sänka ner till axlarna. Och hålla balansen. Flies. Brukar jag köra både sittande och framåtlutad. Sittande. Axelpress var hela den här delen. Flies. Ta på den här. Och framåtlutad flies. Ta på baksidan. Mera på axeln. För det vanliga. Upp lite över axeln höjd. Ner igen. Inte högre tempo än så här. Samma sak. En minut vila. 3 gånger 6, 3 gånger 8. Och avsluta baksida axeln framåt utan flax. Här. Jag delar upp kroppen och en muskler upp varje dag. Och det är naturligtvis en fördel om man kan göra. Passen går snabbt. Få tid att vila musklerna. Morgon. För att köra rygg till exempel. Alltså körde jag igår. Bröst, ben och armar. Så börjar man om igen. Och vill man kan man köra 2 pass om dagen. Bröst på morgon, rygg på kvällen. Inget pass tar över 30 minuter. Men sen är det tidsåtgången, naturligtvis. Att alla kan inte vara på gym 2 gånger om dagen. Då får man köra kanske 2 muskelgrupper istället. Och lägga upp det på det sättet. Ja, kommer tillbaka med en annan muskelgrupp. Och klurar ni på något, skicka mest bara på sidan, Facebook-sidan.
eller något ni vill se eller något ni funderar på, eller något program ni upplever och så vidare. Kan du undra?